I morse slog 90 poliser till mot ett raveparty i Nacka utanför Stockholm. Mängder av narkotika fanns hos ungdomarna, ecstasy, LSD och hasch. 30 stycken greps, den yngsta bara 16 år gammal. Festerna på Docklands brukar börja vid 10-tiden på lördagkvällarna och pågår fram till lunchtid dagen efter. Mellan 500 och 600 ungdomar dansade här när polisen vid 17:30 i morse bröt rejfesten. Folk åker från Gävle för att komma hit, Uppsala, från Nyköping, från Norrköping, från Göteborg. Åker de upp hit för att gå på Docklands och dansa natten igenom. För att få sig en schysst upplevelse. Detta går polisen in och stoppar med hänvisning till att det flödar av narkotika här. Hittills har de inte kunnat, har de inga belägg för att det verkligen flödar av narkotika här. Cannabis, hasch, marijuana. Kan göra så här. Hur mycket såna här påsar hittar ni i lokalen då? Det var sedan med 50-tal i alla fall. Minst. Tompåsar bara. Med vitt pulver i. Pulverrester i. Det här är sannolikt kokain. Det tillbehör spegel och rakkniv. Vad gäller narkotikaförsäljning så var det så stort att vi hade varit kvar hela natten och vi hade varit kvar hela söndagen om vi skulle hantera alla som hanterar narkotika. Där nere, alla som är påverkade av narkotika. Vi får skrapa på ytan och ta dem som överlåter narkotika. Vi får skrapa på ytan och ta de värsta fallen av de som är påverkade av narkotika. Vad gör de mot nattklubbarna? Att gå in här och tycka att oj, de har hittat mycket knark här, att de plockar på golvet. Det är väl inget konstigt om de gör det. På en nattklubb hittar de desto mer. På nattklubbarna finns det ingen kontroll alls. Enligt polisen är det en drogliberal förening, Fritt Forum, som sedan i september arrangerat rejfesterna på Finnboda varv. Det har inte med saker, jag finner ingen anledning att kommentera det. Jag står som ansvarig anordnare här. Och Fritt Forum har med saker och ting att göra det. Lägger inte jag mig i. Man serverar ingen alkohol. Och det har inte varit mycket slagsmål på Docklands under den här tiden de har kört. Men det är vad vi kan förstå väldigt många som har gjort sin drogdebut på Docklands. Och det är fruktansvärt beklagligt. 7 personer sitter nu anhållna hos Nackapolisen misstänkta för olika narkotikabrott.